då välkomnar vi till presskonferens då efter matchen mellan Södertälje och Jämtland som Jämtland vinner och går vidare då till final. Och vi börjar väl med att fråga vinnande laget Adnan Şuk. Det här var en tuff batalj igen och avgörs in i slutet. Hur ser du på den här matchen? Först och främst, alltså det är ju Södertälje är ett fantastiskt lag. Vi har pratat om det många gånger och jag säger det en gång. Så att det är, vi har lite tur idag. Det måste jag medge att tur i stationstecken att Lazar går sönder. Han skapar stora problem för oss och det måste vi medge. Jag tror att det är ganska tydligt också när man ser matcherna. Jag tycker att matchen i första halvlek byter... Den skiftar väldigt mycket i momentum där inget av lagen verkligen tar tag i det. Vi kommer ut starkt, vi gör många bra saker i början. Men jag tycker inte att vi har tagit det, det är mer lite att på... Skotten blir bara fria, de går bara in på något sätt. Det är inte riktigt väl genomtänkt, det är inte riktigt där vi vill göra. Södertälje kommer starkt tillbaka till andra. I tredje tar de tag i matchen. Det är första gången som jag känner att någon kontrollerar matchen på riktigt. Tills det är 2 minuter kvar. Och då går vi lite större lineup. Och jag tycker att ytorna sjunker lite grann. Och vi kommer tillbaka så att vi jämnar ut det. Fjärde perioden är ju kamp. Alltså det är kamp och det är ännu en gång som matchen där uppe. Det vissa spelare kliver fram och sätter några riktigt tuffa skott. Alltså Anton, Martin, Pierre Hampton. Det blir några Chase Harler. Alltså, det blir lite väldigt mycket individuella prestationer. Vilket är ganska vanligt när båda lagen byter i försvar. Då blir det mycket ett. Alltså, men det gäller att sätta de här skotten. Små marginaler kunde ha gått ännu en match som det kunde ha gått hur som. Och därför känns det på ett sätt också dumt om jag sitter här. För Ludde är en kär vän till mig och det, jag vet hur han känner sig. Och det känns dumt att säga att det kunde ha gått hur som. Det gick våran väg, men det känns ändå, ändå ledsen. Alltså för Luddes skull. Det förstår vi och du har ju många timmar i den här hallen du också. Och, men matchen börjar ju väldigt bra för er. Ni kommer ju ut väldigt, väldigt starkt och Södertälje missar ju skotten i början. Det är klart ni får ett momentum och det är klart att det sätter lite prägel på matchen i början. Och, men, på något sätt hittar vi momentum, men det känns inte att det är under kontrollerade former. Det känns lite mer att det är saker som bara händer. Ja. Sen är det självklart när de går i så är det bra, men det känns ändå, det är svårt att vinna på det sättet. Eller vi har svårt att vinna på det sättet så som vi vill spela. Vi vill, det känns inte som någon håller i matchen. Det känns även om vi leder med 12-14 känns det som att Kings eller SBBK är precis där och som att det är 4 poängs skillnad och inte 14. Så att det är ju, ja, det är, jag tycker liksom, det är ju min åsikt nu så här tätt inpå med väldigt mycket känslor, men videon säger säkert något annat när jag har lugnat ner mig sen. Till sist i alla fall, ni går vidare till final, möter nu Norrköping och hur känner du inför den uppgiften? Ni är nära inpå, men är det någonting som du kan reflektera lite grann över så här nära? Helt ärligt så vet jag faktiskt inte när finalserien börjar ens. När är det? Ja, inte du heller. Vet när första matchen. Jag vet faktiskt inte. Alltså, jag har gått all in på att gå till final med det här laget. För den här klubben har aldrig gjort det någonsin. Så det här är sjukt stort för oss. Ja. 60 år har ju folk strävat efter ett mål och det går till final. Och
det har varit vårt mål hela tiden den här säsongen, att kunna pusha det och kunna dra det lite längre än förra året. Förra året åkte vi ut mot Södertälje i sjunde avgörande. Så finalserien, ja, när den börjar, vi går verkligen in med avslappnade former. Vi är här för klart vi kommer tävla, och det har vi gjort hela säsongen, men för mig är mina spelare vinnare. Alltså, säga vad man vill. Vi säger grattis till segern i semifinalen och önskar lycka till i finalen. Tack. Så, Ludvig Degernäs. Tungt att förlora såklart, men går det att sammanfatta just nu? Nej, men jag måste gratulera Jämtland och Adnan till en jätteväl fin semifinalserie. Jag tycker att de är värda att vinna, om jag ska vara allvarlig att säga. De visar sin klass under grundserien. Jag tycker idag så skjuter de i bollar. De är väl förberedda. Som sagt, det är alltid små marginaler, men jag tycker de har gjort ett jättejobb. Så hatten av till dem. Coach för Södertälje, alltid besviket att åka ut i en semifinalserie. Vi har höga krav på oss. Vi vill vara där uppe. Vi har alltid som mål att gå så långt vi kan. Personligen så är det därför jag håller på. Så att självklart är jag besviken att vi åker ut här och inte kan spela final. Men man också måste lyfta på hatten och att man och gratulera till Jämtland och Adnan. Det var en bra semifinalserie. Det var ju väldigt jämnt hela vägen egentligen, och det syntes ju senast uppe i Östersund också. Ja. Finns det någonting du kan peka på så här som du känner att var det som avgjorde idag? Är det någonting som du känner, förutom som Adnan nämner här, att Lazar går sönder? Är det någonting annat som du känner att det här som kändes lite avgörande? Nej, men det är ett ställningstagande i alla matcher och lite sånt där. Vi hade någon match. Ni vann en lite enkel och vi vann lite enkel. Var det inte så? Mm. Sen är det är tajt alltså. Det är tajt. Det är små marginaler. Det är två lag som känner varandra väl. Jag tror att Adnan vet allting jag gör ibland där ute på banan. Så att det är en... Och då kommer det ner till... det hårda jobbet, fighten, och jag ska inte säga att vi inte fightades, för det gjorde vi inte, eller för det gjorde vi och lite sånt där, men det gäller att dra i de där avgörande skotten, och måste ge cred till Hampton idag, vilken lirare. Han har haft en jättefin säsong, MVP i mitt tycke under säsongen, så att det, att sitta och analysera matchen här upp och ner, det tänker jag inte göra. För mig är det viktigt att gratulera Jämtland och säga att jag är väldigt besviken att vi inte går till final. Ja. Vi får i alla fall tacka Södertälje också för den här säsongen som ni genomför, tycker vi, ändå på ett bra sätt, och vi ser fram emot en fortsättning nästa säsong. Ja, tack så mycket, och det är det som är så fantastiskt, att ha möjligheten att få coacha här i Södertälje, den support som jag får personligen och min familj och alla spelar runt omkring, det är fantastiskt. Alltså jag är världens lyckligaste man att få jobba här i SBK. Nu fick jag möjlighet att skriva på 2 nya år. Så att ni kan lita på att jag kommer tillbaka. Lika grinig och sur och hoppandes och lite sånt där. Så kommer jag komma tillbaka. För det ligger mitt DNA att fortsätta att jobba hårt. Och fortsätta att försöka ta SBK så långt vi kan. Tack så mycket. Tack. SBK.